Hej allihop, jag heter Tony Irving. Jag vill gärna välkomna er till Tony och Cissis dansskola, som är en system som vi har skapat för att lära dig att dansa social dans. För att förstå det här systemet så måste man också förstå innebörden av ordet social dans. Att dansa socialt. Att dansa i en miljö var fokus och metoden är uppbyggd så att två personer kan dansa med musiken men också umgås med andra människor och har en trevlig social tid. Ofta är det live musik, men det kan också förekomma att vi har en DJ som spelar musiken. Att dansa socialt betyder att vi också kommer att byta partner och dansa med andra än de som vi har kommit med. Att dansa socialt betyder att vi kommer att ha en golv, var på golvet så finns det vissa vett- och etikettsregler som vi måste följa. Idag så är det normalt att vi dansar par utifrån en förföljeprincip, i andra ord en funktion. Den funktionen är inte baserad på är du man eller kvinna. Det är baserat på vilken funktion vill du själv bemästra. Jag själv dansar både förefölje och i vissa situationer så pendlar mellan dig under danserna. Så om du är förefölje, det är inte könsbelagt. Du väljer själv. Och med det sagt så påverkar detta vem bjuder upp till dansen. 1923 så var det mannen som sa får jag lov och kvinnan som sa ja tack. Idag så kan vi fråga vem som helst om vi vill dansa. En viktig sak är när vi frågar någon om lov att dansa att vi gör det utifrån en respekt för den personen. När vi tackar ja till dansen och vi är frågad så har vi ingått i en kontrakt, en väldigt tydligt kontrakt. Att jag har fått lov att gå upp på golvet med en annan person och röra oss med musiken i en viss beteende runt golvet. Och när vi startar dansen och vi slutar dansen så ska vi se till att vi båda är i samma skick. Utifrån den att vi tackar så finns det en regel. Och det är internationellt att två låter är lika med en dans. Så när du tackar ja när du har blivit bjuden upp och du bjuder någon upp, var medveten om att du ska vara på golvet för två låter tillsammans. Och det betyder att mellan de låter så finns det en paus när banden växlar från en låt till den andra. I den pausen är det tre saker de är förväntade att vi ska göra. Det första är tacka varandra för första dansen. Den andra är applådera för banden eller låten. Och det tredje, och det viktigaste, ge uppmärksamhet till den personen som har gått med på att dansa socialt med dig och skapar en bra social beteende. När vi väl är på golvet och dansar runt tillsammans så finns det andra ansvaret vi har. Det första är att hålla flödet på golvet. Gör aldrig någonting på golvet som påverkar andra danspar. Och vid påverkar så menar jag också att du inte krockar med andra par. Så det är väldigt viktigt att både förefölja håller sig till just dessa ansvar. I andra ord, det är som att köra en bil på E4. Självklart kan du köra åt andra håll, men då skapar du problem att komma krocka. Så se till att när du är på dansbanan du följer de här enkla riktningarna och reglerna som gör att vi kan alla i en social situation ha roligt tillsammans. Så varsågod och lär dig att dansa social dans, men glöm inte vett och etikett.